just vilka var det som var bra? Jag var kass. Erik. Det är du, Robban, Erik och Lukas, Chanky. Bäst draget verkar det ganska bra. Alltså Lukas är bättre än mig, jag bara säger det. Och jag är inte så bra heller, alltså. Alltså fan, jag vet vad det är för då, det är okej. Okay. Ni är de bästa här i alla fall. Så. Jag tror John är bättre än mig. Jag säger det. Jag tror jag är bättre än er alla. Ja. Det tror jag faktiskt. Jag är bättre än dig på Lund i alla fall. Ska vi vara i varsin kanal eller ska vi inte vara så tryhard? Vi borde vara i olika, alltså. Ja, annars blir det jättekul. Åh, oh, de går av! Vad har jag? Vi splittar ben. Och så bara, okay. Terrorister går till ett annat. Vi går till typ... Men har vi terrorister i samtalet? Jag är fett. Alltså, fan, måste ta hand om detta. Okej, så nu kan vi veta vilka som är terrorister, alltså. Vad lätt. Bara banna direkt. Ja, exakt. Banned for reason, terrorist. Det skulle vara roligt om det gjorde det och de märkte det senare bara. Vad fan är du här, Janes? Va? Vadå? Vad får inte jag vara här? du får ju, men om alla spelar CS. Men detsamma kan ju sägas med dig, Marcus. Ja, jag hade tänkt dra. Jag tänkte bara gå in och kolla in bara för att det var så många här inne, men jag tänkte ta det ske. Det verkar vara B. Ja. Det hade bara varit kul. Nej, det är fan Ares kul. Ares bra. Hej då. Vi sa det. Det är så himla ovan. Ja, fan. Ah. Ja, vad har jag då? Yes. Snyggt. Shit. Ja. Ja, de kan gå ut alla jag skippar nu. Ah, shit, den här. Snyggt. En ambus. Okej. Okay. Okej, back off. Jag knyggar med dem. Okej, jag tror det är B. Ja, de är här. Kommer B. Ja, där är jag. Vad var han alltså? Han sitter bak, rakt fram där och så sitter han som där nere bakom grejer. Mm. Typ vid bänken då? Ja, typ lite åt vänster, men han kan ju flytta på sig. Ja, precis där. Så han är där. Hålla mig knäns. Snyggt. Ja, det kom en smoke från, ja. Jag roterar. Nej. Jag målade att ta rampen. En från mid, va? En A-hus. 86. Den är rampen. Snyggt. Snyggt. Jag har skött in och smoken där.
kommer igenom UG och se om de är... Jag ser ingenting i B-hus just nu. Det känns som de gör någon så här, jag vet inte, lite trollig taktik. Men... kommer säkert rusha ut bara snart. Känns som de bara står och väntar på oss. Vi väntar på dem. Ja, mm. Nu kommer de. Oh, jäklar. Våra spann. Jäkla, snyggt. Ni vet vad de gjorde där, eller? Vadå, Jan? Märkte ni vad de gjorde, eller? Kan du se matchen, eller? Nej. Jag hade bara pratat och hade jättemycket tack. Alltså, och så kom vi in i det här samtalet och så säger ni ingenting. Ja, vi smattrar dem. Eller... det verkar vara. Ja. Mycket utan. Ja. En till ram. Jag gick mot Sandwich. Han sitter där i... Vad kallas det? Tetris, tror jag. Oh, jäklar. Ja. De är A. Är alla nu? Det verkar som det. Ja. Åh, oh, tack. Åh, jag såg en i apartment. Det var en UG också. Känns som en långsam by. Ja. Ja, jag ser en apartment som kom ut. En är nere vid bilen. Ser ingenting av sig. En ramp. Jag tror det är snyggt. De gillar Tetris. Ja. Och de kör väldigt långsamt. Ja. Kommer det här. Ja. Ska jag picka samtidigt? Sure. Sure. Snyggt. Smoka. Ja. Yeah. Ser inget mid. Jag flashar.
Verkar vara B eller? Ja, sista är nog längst bak. Oh! Mid. Snyggt. Nej, bomba här. Och nu kör det samma igen. Nej, det är en här vid tunneln. Eller nej, det såg ut. Jo, det är det. En är ours. Har du verkligen två mot dem? Snyggt. Det där gick ju bra. Easy peasy. Nu smokar de av. Smokar på alla. Nej, det har varit dålig. Oh, ja, hus. Vad kör? Ja. Hur kör vi? Nice. Det här är Palace, shit. Oh, oj. Det var en bra halva. Ja. hur vill ni köra? Köra samma som dem och smyga B-hus. Det vore ju lite kul faktiskt. Ja. De väntade väl en stund också här för mig. Vi väntar lite typ 25. Ja, okej. Okay. Det kan jag. Den sprang mot korta. Kolla så de inte är kommit på. Okej, okay, ska. Vill du korta? Nej, planta. En kitchen. Ja, det var en jäkligt bra strategi de hade. Måste ge dem det. Ja. Vad gjorde de på andra rundan då? De körde typ någon grej typ. Vad fan var de gjorde?
typ alla stäka Tetris. De väntar jättelänge och sen stäkar de Tetris. Du gör det också. Yes. Ja, just det, då vi väntar fan i forever. Just. Jag undrar vart fan de tog vägen. Hur länge väntar du? Okej, okay, ska vi vänta till typ... Jag vet inte. 10 typ. 10 eller... Ja, jag vet. Ja. Okej, okay, let's go. Så... Någon kommer sitta som åker sajt säkert. Han är djungeln. Jag plantar bomben eller något. En mot trapporna. Det var ju ganska jävligt. På slutet där så prövade vi de strategierna ni använde och de funkar ju skitbra. Vilka strategier? Nej men när ni typ väntar jättelänge och sen så gick ni be apartments och sen stäka Tetris. Du var på Tetris ofta då.